Hej! Hej! Vad heter du? Jag heter Frida Gren. Varifrån kommer Frida Gren? Jag kommer från Ystad. Ystad. Ja. Vad jobbar du med? Jag jobbar i en matbutik, sitter i kassan. Ja, toppen. Ja. Hur gammal är du? Jag är 25. Okej. Ja. Då ska vi se om de här två minuterna kan bli någon början på något riktigt stort. Mm. Ja. Spännande. Varsågod Frida Gren, senare del. Party girls don't get hurt, can feel anything. When will I learn I push it down? Push it down. Oh, one, two, three, one, two, three, check. One, two, three, one, two, three, check. One, two, three, one, two, three, check. Throw 'em back till I lose count. Oh, gonna swing from the chandelier. Gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm holding on for dear life, won't look down, won't open my eyes. Keep my glass full until morning light, 'cause I'm just holding on for tonight. On for tonight, I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it does. Jag kände det när du kom in, Frida. Jag jobbar i en matbutik, säger du. Det var någonting med dig. Det var någonting med dig. Du vet hur musikalisk du är. Du vet det. Wow. Och för den som inte känner till det, Sia Chandelier är typ en av de mest svårsjungna moderna låtar som finns. Och vet du vad? Precis när du kommer på topptonen där, där alla andra sångerskor kämpar för att försöka träffa, där flyger du bara. Du träffar allting på en gång. Vad ska vi göra med dig? Va? Åh, gud. Jag vet inte vad jag vet inte vad jag ska börja. Jag är helt mållös. Alltså, vilken känsla. Alltså fan, det här kan vara bland det bästa jag har hört. Are you for real? Once you opened your mouth, I felt like I fell into dreamland. I'm like, who is she? Where has she been? What are you doing behind a register at some store? You don't belong there, girl. You belong on the stage. You belong here. Vi ser ju över 100 grejer när vi gör den här scenen. Det bara matas in, det kommer in olika människor med en gitarr. Det är 3-4 grejer man tänker att det här kan vinna alltihop. Och det här är ju, det är verkligen en akt som man känner. Det här kan vinna hela Talang 2018. Mina damer och herrar, ska vi gå till omröstning? Ja. Vad svårt det här var, Frida. Va? Det är klart du ska till rungande ja. Tack så jättemycket. Välkommen. Du är fantastisk på alla sätt och vis. Och jag ser så mycket fram emot att se mer av dig. Alltså. Det är ett stort ja ifrån mig. Tack. You get a big yes from me.
And you are swinging, girl. Swinging that chandelier, you are swinging. Stop it. Ja, det är ju ett klockrent. Ja! Tack så jättemycket. Tack ska du ha, Frida. Tack så mycket. Tack själv. Vi ses snart igen. Måste titta på TV4 Play to see the rest. I'm serious. Oh my god!